Hej! Gissa vem som tänker gå till gymmet? Hej allihopa! Nu är det nästa dag. Jag tänkte göra hela videon igår, men jag blev så trött. Så jag sov bara. Och idag har jag varit på jobbet i 2 timmar. På grund av att jag är utmattad. Så nu har jag... Jag har kört min bil ner till stan och nu ska jag åka till en kompis för att hon ska lära mig hur man tar snyggare produktfoton på mina smycken. Så jag har med mig några halsband. Ja, det kommer ju mest vara trevligt. Men jag hoppas att jag kommer lära mig någonting. Alltså, något tricks eller någonting för att enkelt kunna ta så här, lite mer stilfulla bilder, för som ni kanske har sett på min webbshop så är det alltså jag tyckte det var ganska bra ändå i och för sig, för det är vit bakgrund på alla bilderna så det flyter liksom lite grann ihop med bakgrunden som ju också är vit, så på det sättet så tyckte jag att det var ganska bra med vit bakgrund. Men det kan ju hända att det finns några trick som jag kan använda som sagt för att göra lite bättre bilder. Så det ska jag göra nu. Och det var jag faktiskt, eftersom jag blir så himla trött av att vara på jobbet, så har jag efter de här 2 timmarna haft en liten vilostund i bilen. Jag har inte sovit, men skulle jag ha velat sova. Men så nu ska jag köra bilen till Hallstahammar. Och igår... så lärde jag mig hur man kan bokföra att man kör sin bil för företaget, för att jag ska ju på kurs nu typ, och det blir nog fler resor dit för att det är ett väldigt trevligt ställe att sitta och göra pärlhalsband på också, så det är bra. Om ni vill att jag gör en video om det så kan jag göra det, men det är också inte speciellt svårt, man googlar bara. Så där, nu är jag klar hos Kirsi och har åkt tillbaka till jobbet för att jag ska hämta min sambo som jobbar i samma hus. Och sen ska vi åka och hämta paket på posten, för jag har, vad var det jag beställde? Ja just det, jag beställde bubbelpåsar från någon så här kontorsställe så att jag ska kunna skicka mina smycken. Och så beställde jag lite annat också, permar och vad det nu var, du vet, sånt där som man hittar när man vill beställa. Och han hade något paket, jag vet inte vad det är, men vi får se. Nu är jag hemma. Och har varit på jobbet idag. Och haft ett jättebra möte med våran projektledare. Och sen direkt efter det så läste jag ett mail som jag faktiskt blev jätteledsen över. För jag tyckte inte det var rättvist att tycka så om mig. Det var en utvärdering av ett projekt som jag skulle leda tillsammans, eller samtidigt som jag ledde två andra projekt tror jag det var. Och ett av de andra projekten så var jag även tvungen att utveckla en hel del för att det fanns ingen som kunde göra de bitarna utom jag just då. Så det var ju rätt så mycket att göra, och sen så dessutom så var det en massa omständigheter som jag inte kunde råda över. Och så på positivt hade personen skrivit att nu vet vi att Johanna inte kan vara projektledare. Ouch. That hurt. Men så nu tänkte jag skita i det. Och så tänkte jag packa upp de här paketen som jag har fått istället. För att det ska bli lite roligare. Hej, här sitter jag och editerar. Och jag kom på att det blir en separat video för när jag packar upp alla grejer som jag hade köpt. För att det blev så långt att ha det i den här videon. Och jag tror det blir bättre att ha det separat. Så den kommer senare. Jag har gjort det här halsbandet. Det sa jag väl kanske. Shameless plug. Anyways. Så
Är det shameless plug ifall man säger shameless plug? För då har man ju typ bett om ursäkt. För jag gillar ju, nu är det här gjord av, eller den här har ju en kedja. Och det vill jag köpa mer av, för det var faktiskt jättekul att arbeta med. Så har jag satt sådana här pärlor emellan på silvertråd. Eller silver, heter det tråd? När det är typ, tänk ståltråd fast det är av silver, eller det är koppar som är försilvrad. Så det är hårt. Då är det inte en tråd. För ståltråd är ju en tråd. Jag vet inte. Wire. Wire heter det på engelska, så då blir det lättare. Och nu tänker jag avsluta den här vloggen. Och sen tänker jag lägga upp den. Och sen så får ni jättegärna gå till vidde.org och trycka på smycken och konst. Så kan ni köpa mina saker. Och det, alltså, anledningen till att det står smycken och konst är för att dels är smycken konst, tycker jag. För att alltså, man måste ju vara kreativ för att hitta på hur de ska vara. Och sen så tänkte jag ju sälja, inte såna här, eller ja, vill ni köpa såna här av mig, ni kan ju bara gå till Flying Tiger. Men annars så kan ni skriva det i kommentarerna, så visst så kan jag sälja såna här. Men då blir det ju dyrare för er, för att det blir frakt. Och jag måste ju lägga på lite, annars så jobbar jag ju för ingenting. Så det är bättre att ni går till affären och köper det, tänker jag. Ja, men jag tänkte ju sälja såna här fast med färg på, som jag har gjort. Och det kanske inte bara blir akrylhällningar, utan det kanske blir normativ eller någonting någon gång. Eller något annat abstrakt. Jag testade förra året att göra en målning där man liksom, man häller på färg, akrylfärg, och sen så sprutar man på väldigt ren alkohol, för då blir det så här konstiga mönster. Så, och det tyckte jag var ganska kul. Så att, det kanske det blir mer av, men det var lite mäckigt. Men jag kände så här att jag producerar, det går ganska fort att göra en akrylhällning när man håller på, för det, alltså. Okej, jag tänkte avsluta den bloggen riktigt än. Jag ska visa er hur det blir. Ja, det här är ju då vårat köksbord just nu när jag har varit i farten. Och då här nere så har vi lite färger. Det här är, vad heter det, propan eller multiflame. Det använder man till den här. Som, ja, den ska ligga där. Vilken ordning jag har, va? Och så nu har jag plockat bort det där, för att jag gillar, när jag målar så där, gillar jag att ha alla färger framme. Så att jag bara kan sträcka mig efter dem och komma ihåg vilka jag har. Och här är det mera. Så det är lite bortplockat. Och sen, ja, den här lådan, den är från Ikea. Den använder jag när jag torkar mina tavlor, för det tar jättelång tid för dem att torka. Och då lägger jag över det här pappret så här. Och anledningen till att jag gör det är för att flugor. Alltså, där har vi en. Alltså, det finns en blomfluga här inne. Och det räcker med en. Och så landar de i, var kommer de ifrån? Då har jag haft frukt. Ja, antagligen. Och här var det minst en tallrik också. Sånt händer. När det är för mycket saker på ett bord, då är det ju lätt hänt att man missar saker. Men nu landade en sån fluga på en målning. Och, alltså, då känner jag i alla fall jag att den blir lite förstörd. Det är liksom inte kul att ha en fluga mitt i. Och försöker man plocka bort den, så kan det bli, om det är liksom så här halvtorkat, så blir det ett märke där. Och nej. Så att, och de här jag gjorde sist då, de här två målningarna, då fick jag bara plats med två stycken i den där. Men förra gången jag höll på, då hade jag alla tavlor framme och torkade så här, och då fick jag ju massa med flugor i det också. Men jag började känna så här att jag producerade tavlor för snabbt. Jag visste inte vad jag skulle göra av alla, och det gick ju åt
målardukar alldeles för fort. Så att, då kände jag att jag måste göra någonting som tar längre tid. Så då gjorde jag den där tavlan. Blev en fisk. Och om ni undrar vad det här är, så är det för att jag har hållit på med epoxy. Och då sätter man tejp så här med tejpsidan uppåt. Så då kan man, om man har någonting som man vill ha epoxy på. Nu låtsas vi att det här är avlerat till exempel. Då kan man sätta den där och så åker den inte omkring. När man håller på med sin lilla pipett. Som jag glömde göra rent. Så nu är den full med torkad epoxy. Så den går inte att återanvända. Nu är det ju de här engångs egentligen. Men jag tycker det är tråkigt att behöva använda en ny varje gång. Men jag får väl göra det då. Och här är mitt system. Här är saker som jag ska sätta mer lera på. Här är saker som behöver sandas. Ja, här har jag satt en liten blomma tyvärr. Jag skulle hänga upp den men jag glömde det. Det här är saker som jag vill ha mer epoxy på. Och nu är den ganska tom eftersom jag precis hållit på. Men den här tyckte jag att det vart såna hål där. Så jag ska försöka peta ner lite epoxy där. Om det går, jag vet inte. Det värsta som kan hända är att det blir misslyckat. Så nu tänkte jag plocka undan lite av allt det här. Det här är ju massa epoxygrejer. Det här är Floatroll som är slut. Jag behöver köpa mer. Om jag ska ha det, jag vet inte riktigt. Man kan ju bara ta vatten också. Tror jag, och lim. Fast det här är jättebra. Det är en så här flyt grejs till färg så det inte ska bli sträck i den och då blir det bra målningar. God morgon! Nu är det fredag. Vad fasen? Jag kan inte stänga den här dörren. Här. Jag har ju nästan låst den. Så det kanske inte brukar. Men om man sparkar lite på den så brukar det funka. Så. Nu kommer jag cykla här. Så att det kanske inte är så bra. Egentligen och cykla och prata samtidigt. Mest för att det blåser. Okej, jag ska inte göra det. Så jag ställer mig här på det här blåsiga stället. Jag hoppas det inte blåser för mycket i mikrofonen. Men så nu ska jag cykla till jobbet för sista gången den här veckan. Igår var som sagt inte en bra dag. Eller det var ju det. Alltså hela dagen var ju bra förutom det där enda mejlet. Som jag läste precis innan jag gick hem. Och sen så var jag jätteledsen över att det stod så i det mejlet. Han som skrev det, han hade ju fel. För att jag gjorde ju så gott jag kunde. Och det är bara för att jag under usla förutsättningar och inte på en heltid gjorde så jättebra jobb. Betyder ju inte att jag aldrig kan vara projektledare mer. Det jag var ledsen över är att det fanns ingen förståelse för det. Och att det var så han kände. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra åt det heller. För jag kan inte säga åt honom att han känner fel. Alla känner ju det de känner. Så att. Men! Och sen, gud vad jag var trött igår. Jag sov typ 10 timmar totalt. Jag har ju Fitbit. Sån här. Som mäter hur mycket jag sover. Så jag kan ju alltid veta så här exakt hur mycket jag har sovit. Och igår så tillsammans med min nattsömn och mina två tupplurar som jag tog. Alltså jag var så sjukt trött så det fanns inte. Så sov jag över 10 timmar. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. För att så här, det ska ju vara nyttigt att sova ordentligt. Ja, cykla lite om det ändå ska blåsa. Jag tänkte avsluta min vlogg igår. Och så här, du vet, editera den. Men för det första blev jag så himla trött så jag orkade inte ta hand om det. Efter att jag hade filmat. Nu är vloggen slut, hej och hå. Och sen för det andra så... I morse så tänkte jag så här, men nu sätter jag mig och bara drar in alla filerna i redigeringsprogrammet. Redigeringsprogram. Ja. Swinglish! Och då upptäckte jag att om man på telefonen inte går in på Photos-appen
Så jag vet inte om jag har ställt in någonting. Vet ni om man kan ställa in så att den gör det här i bakgrunden, så säg jättegärna till i kommentarerna för att jag vill veta. Ja, jag koncentrerar mig först och främst på trafiken. Ja, men då upptäckte jag att den har ju inte synkat på typ så här 3 månader eller någonting. Nej, jag vet inte. Men precis innan jag gick nu i alla fall så var det 1200 foton och videoklipp liksom kvar att synka, stod det. Så det tar nog en liten stund. Och jag får väl öppna den där appen på jobbet, för jag misstänker att den inte gör det i bakgrunden nu. Jag vet inte ens. Och kanske att den bara gör det när jag har wifi, men det har jag ju inte. Jo, jag har bestämt då, eftersom det inte gick så bra med att ladda upp bilderna, så tänkte jag så här, men det här får bli en veckovlogg. Kanske jag gör det här. Alltså jag kommer ju typ spela in vloggar varje dag kanske. Eller så gör jag det, jag vet inte. Men jag kan ju ha ambitionen att vlogga lite grann under veckan. Och sen så kan jag lägga upp en veckovlogg. Åh gud, jag har dålig kondition. Det är därför jag cyklar ju, för att jag ska få bättre kondition. Jag vet inte, det kanske blir bra. Igår så tänkte jag i alla fall att antingen så tar det mötet hela min arbetstid på fantastiska 2 timmar. Eller så blir det så här att jag har ett möte och så blir det så mycket att tänka på. Så att jag kan sitta resten av tiden och bara tänka på det. Eller liksom skriva ner eller... Ja, något sånt. Men eftersom jag gillar att prata och eftersom personen som jag hade möte med också gillar att prata, och vi har ju liksom inte setts på hela sommaren och sådär, så hade vi mycket att prata om. Så det tog ju hela arbetstiden. Så, och det mötet var ju jättebra. Så att, alltså det var ju lite synd att jag läste det där mejlet efteråt, för att egentligen hade jag inte behövt göra det. Det var bara det att det var så här, 10 minuter kvar tills jag skulle åka hem. Så jag tänkte jag kan ändå gå in här och titta om det är några mejl jag har missat. Borde inte ha gjort det. Men idag är det en ny dag, för igår så tänkte jag så här, nej men jag kommer inte till jobbet imorgon, för det, jag kan inte hantera sånt där. Men idag känns det bättre, jag har sovit på saken liksom. Jag vet inte, jag har väl bara förträngt det, för det är ju ingenting som har blivit bättre, för det är ju fortfarande så här att jag vet vad folk tänker om mig, och jag vill inte att de ska tänka så. Jag ser ju helt knäpp ut när jag håller så här, men det är ju bara för att jag inte ska blåsa på mikrofonen. Jag ska koncentrera mig på att cykla nu. Så det var allt från mig för den här gången, och ni får det så superduper bra. Och som sagt, gå till min webbshop och titta om det är någonting som ni känner att det där måste jag ha. Och i så fall köp det. Och vill ni se en video om hur man kan använda de här fjärilarna som jag säljer, så har jag haft tankar på att göra en sån video. Så vi får se om jag gör det. Men skriv jättegärna i kommentaren om ni skulle vilja se det. Eller om det är någonting annat som ni skulle vilja veta hur jag gör. Så kanske jag gör en sån video också. Vi får se. Hej då!